Hur känns det när vi får lära dem? Det känns väldigt kul. Jag är väldigt spänd och taggad, men också lite nervös såklart. Andra gången på melloscenen. Det känns kul. Ja. Hur känns det för dig? Jo, jag är nervös samtidigt. Man vill ju liksom prestera och leverera sitt bästa liksom, men det är bara att köra på. Men det ska bli kul att stå på scen igen såklart, för det har ju gått några veckor nu sen vi var med sist liksom. Så vi får hoppas att det svenska folket skriver oss till final. Hur brukar du tänka innan du kliver upp på scen då? Alltså, jag brukar gå in i min egna bubbla typ, så att jag gillar faktiskt inte att snacka med så mycket folk precis innan jag ska gå upp på scen, för att liksom komma in i så här seriöst fokus liksom. Alltså, vissa vill ju typ snacka med andra för att få energin därifrån, men jag känner att jag får mer energi liksom när jag samlar mig och bara är med mig själv liksom. Jag går ju upp liksom i mitten av numret. Så jag står ju där på sidan och kollar när du sjunger. Typ bara så det blir lite så här, då går jag in i min egen bubbla, bara lyssnar på det du sjunger, försöker bara andas, tänka igenom allt och bara hoppas på det bästa. Men inte heller tänka för mycket. Nej, man får inte överanalysera. Nej. Men vilken är favoritdelen av numret då? Favoritdelen, ja, det kanske är den där jag inte är med. Nej. Det är nog den där vi står precis bredvid varandra. Den här liksom blicken. Det är ganska mycket ändå typ attityd i liksom hela framförandet. Och... Ja, men för mig, alltså, jag har ju rollen liksom att gestalta dig. Så för mig så handlar det ju också mycket om så här, att våga vara sig själv och så här, step out of the comfort zone typ. Ändå den här kampen typ. Och sen är det den här relationen vi har med varandra också. Men det är det som är huvuddelen i numret, liksom, alltså vårt samspel liksom. För hon ska vara som mitt alter ego. Exakt. Så att det blir som olika personligheter på scenen. Ungefär den jag vill vara. Vill du vara mig eller? Dansa galet. Vi kanske ska byta liv. Ja, kanske. Kan jag köra ditt dans? Jag ska nog inte försöka. Hur har vi laddat upp den här veckan då? Hur har vi laddat upp? Vi har dansat dans. Vi har ju då lärt oss en dans. Islands bidrag i Mello. En väldigt bra låt. Genialisk låt. Och det är så här, koreografin är väldigt... Hur förklarar man den? Alltså, den är stel. Men bra, alltså den är jättebra. Den ser ju enklare ut än vad den är. Så vi har lagt ganska många timmar på att repa in det. Den hette typ Daddy. Daddy. Ja, men vi satt innan och försökte fundera ut hur man uttalade det, för det är någon isländsk bokstav som ser ut som ett D. Men det var typ så här the. Det skulle vara typ så här, Daddy. Ja, jag vet inte vad det heter i alla fall. Thinking about things. Ge lite cred. Så gå in och lyssna på den, lär dig dansen. Så bara, lyssna också på Ballerina. Tagga oss sen. Tagga oss, comment down below. Follow, like, subscribe. Men vad skulle det betyda att gå till final för dig? Gud, det skulle betyda väldigt mycket. Friends Arena, det är stort. Det är nästan en dröm. Det är bara någonting jag tänker i huvudet. Men det skulle ju vara ett kvitto liksom att folk gillar framförandet och låten och mig och dig och allting, vårt samspel liksom. Och det hårda, så här, hårda arbetet som ligger bakom, för vi har ju lagt ner väldigt mycket tid. Ja, alltså det har ju varit så här, lite jobbigt på ett sätt för mig också, för att jag får ju resa fram och tillbaka hela tiden. Ja, från Ryd, Småland, Röjat. Småland. Men det har ju blivit lite mycket så här med att skicka videos till varandra. Att jag har fått lära mig på distans helt enkelt. Men det har ändå gått bra. Ja. Jo, men tycker jag. Alltså, vi är ändå inte, alltså, så här, om man tänker innan första deltävlingen. Vi har inte träffats alltså jättemånga gånger innan. Det var kanske typ två, tre gånger. Hello? Are you disturbing us right now? Amanda? Amanda. Our assistant is here. She's talking. Okay, so this is an ASMR. So, no. ASMR. The only thing that's missing is the food, so we could do like food ASMR. Men för mig var det inte så långt att åka. Nej. Jag bor i Stockholm liksom. På tal om annat. Ja, för mig var det inte så långt att åka.
Jag typ bara klämma in det. Jag kommer från Stockholm. Alltså jag är från Stockholm och jag är så mycket bättre än dig. Jag har faktiskt försökt lära mig lite, kanske inte småländska men ändå skånska. Du får vara med, för det är ju Smålands nationaldag nästa vecka. Första torsdagen i mars. Första torsdagen i mars. Då äter man marsipantårta. Alltså, du ger till dig så mycket som att det är typ en annat språk. Du bara... Danska. Torsdagen i mars. Men det är typ så. Påminner lite om danska alltså. Ja. Ja. Vi ska är köra samtidigt. Bara hej, vi hoppas att ni röstar på oss. Nej, men vi hoppas att ni tittar på lördag och röstar på oss bidrag nummer 1 i duell 2. Yes. Så ni får inte glömma att rösta, för man kan inte rösta lika länge som man kan i deltävlingen. Mm. Så ni får vakna då. Se till, ta fram appen. Gäströsta 5 gånger, ring 40 gånger. men hoppas bara ni gillar numret. Tycker jag att det är bra. Och ser du hur det arbetet vi har lagt ner? Ja. Den kemin vi har. Mm. Oh, chemistry. Chemistry. Ha det bra. Puss och kram allihopa. Hej då.